Välkomna hit! Vi ska prata om väldigt många olika saker. Men vi ska börja faktiskt med Mello. Det är ju Mellodags och även om det sänds i fel kanal, kan man säga, så har jag bjudit hit en av dem som kommer att vara med på lördag. Yes! yes. Leo Mendes, välkommen hit. Tack så mycket. Du, tack, om tack, man tack. ska sätta dig på kartan för hela publiken, då tror jag är med en väldigt speciell låt. Vi ska lyssna. Okay. Oh, yeah. I Se acabó la espera de ver a un buen MC en español Más caliente que el sol, pero él sabe lo que es peor Que es, tratan de imitarme, copiarme, weones No termina nunca de molestarme, calmarme Lo hace solo un ritmo, salgo a la escena Y lo muevo como un sismo, por lo mismo Jugando con la muerte, pero como un buen católico te dio su suerte. Ja, Vilka minnen du får här! Det är ja. nästan 18 år sedan. Det, ja, exakt. När Jag tittade äh, på, dina på barn. barnen, hur fort de växer. Ja. Ähm, man önskar att de kunde hålla sig vid den åldern. Ja. Ja, men det blir mindre problem, mindre stress. Nu har du faktiskt sex nu har jag sex. så du kan ju bara fortsätta vara i den åldern. med alla ja. barnen. Jag har sex i alla olika åldrar. Det är action hos oss. Men du, det här, den här låten blev ju jättestor. Den blev en så stor hit. och jag, bara tyck, jag älskar det, för att jag fick ju åka ganska långt med den här låten. Det var inte bara Sverige, det blev ju med spelade låten i Ryssland. Det var Spanien, det var... Jag är så tacksam för den låten. Mm. Eh. Men Chile, som du kommer ifrån, för ni är ju... Er familj var en av många får man säga, som flydde undan ja. Pinochets diktatur. Vi, vi, var, vi, vi åkte inte därifrån på 70-talet, för det var då som värst då i Chile. Mm. Men ja, pappa hade sina politiska problem. Så. Mm. Men absolut, Jag tror att du, du vet mer än Chile. Ja, jag, än jag har ju varit engagerad i den kampen. Allende, som ju var, ja. mördades. Ja, vi men var men, men du, hur gammal var du när du kom hit? 10, 11 år. Mm. Jag, jag var ganska liten. Men ändå tillräckligt stor för att du ska ha en massa minnen. Ja, ja, ja. Vad, vad kommer du ihåg från när du kom hit? Att, eh, jag kom i hårs, jag kom i sandaler. Det var december, 12 december 86. <laughs> det var hemskt, för att de hade talat om att det snöade. Jag hade aldrig sett snö. I så att, eh, det var fantastiskt. fantastiskt, men det var jättekallt. <laughs> så de fick, eh, Eh, hålla om mig med, med kläder och hoppa, stoppa mig i en taxi. Kom jag. Mm. Då åkte vi till min faster ute i Årsta, Gullmarsplan. Det var liksom det första jag såg av Sverige. Liksom. Det var riktigt vackert. Kanske men det så, var så kallt. Det såg ut som nu, ungefär, i ja, Det är snöstorm. Faktiskt, oj, det är snöstorm. Men, men därifrån till att du ändå blev svensk och tog... Mm. Du blev också, mer än svensk, du blev känd hos många svenskar. Mm -hmm. Var det en tuff uppväxt redan då, att vara annorlunda, prata, inte kunna språket och så där? Det, var, var det? det var ju inte lätt så. Det, det var värst att se min mamma må dåligt. i och med att hon, ja, hon hade ju bott så, så många år i Chile och så klart, och hon kom hit till ett land där hon inte förstod språket, mm. inte vi, någon av oss. Men jag måste säga som 10 11 år då jag var där, så det, det, det var inte så svårt för mig att lära mig språket. Men visst, man har inga kompisar. Eh, det var ju svårt. Men eh, det var svårare att se min mamma må så dåligt. För att hon kunde verkligen inte ett ord. Liksom. Hon visste inte vart hon skulle ifall hon behövde något. Så jag blev som en liten tolk i början. Med de få orden och meningar jag började lära mig i skolan. Som många barn berättar, att de blir sina föräldrars förlängda armar. Ja, men det blev ju så. så. Så det var lite jobbigt. Men sen, sen släppte det, faktiskt. Jag kände mig, Det kändes bra. Men du, här är du ju känd på många sätt, och ännu mer... Efter och Det är ju en ja. sån enorm scen. Absolut. Men i Chile där är du inte bara känd, du är megakänd. <laughs> jag eller vet hur? inte hur man mäter på sånt. Nej, där, men men visst är Det så? Absolut, jag har blivit eh, så pass stor, inte bara jag, men fa familjen, hela familjen. Varför har det blivit det? Då? Jo, för att vi, jag fick ju en riktigt eh, tokig idé angående, eller, om oss, om att visa att folk skulle se mig eh, det i ett tv-program, eh, reality show gjorde vi. Jag, för jag, tyckte jag ville visa dem att det inte är så lätt att vara mamma och pappa, för att jag var själv med barnen då. Eh, och så gjorde jag ett tv-program som jag ville visa för dem att det är inte bara är artist jag försöker vara och är, utan jag måste vara en far också. Mm. Och det, det har ju sin värld bakom, alltså bort från scenen. Och det är Man fick komma in och titta I hur mitt verkliga hörde. liv Hur ja. det var och kunna fixa och, och få det till det som artist och som far. Mm. och mor, det var mamma, pappa. Mm. Det var den grejen. Så det var inte lätt. Med de tre äldsta nu, då. Och det blev en stor succé. Vi, vi, vi siktade bara på att göra en säsong, men det blev liksom 136 kapitel. Oj, oj, oj. Så det men då år. fanns det inte alla de här som vi ser på bilden. Utan då, var det... då var det bara de tre äldsta där. Ja. Steffi, Leo Junior och Eva-Louise. Mm. Men först var det bara de två. Så mm. kom Eva, och så började resten komma. <laughs> och till slut hade vi en stor... Härlig familj. Men efter denna enorma succé, och man fick följa dig och barnen och komma nära in på er, i ett liv, så bestämde du för att lägga ner det av också ja. samma skäl, nämligen familjen. Ja, för att meningen med det här var ju att vi skulle visa och det skulle vara roligt. Det skulle vara ett roligt program för att folk skulle liksom kanske känna igen sig själva. Visa våra verkliga, vi alltså, hur det var. Liksom. Mm. Men sen var det inte roligt längre. För att, som jag brukar säga, skvallertidningar och alla de här tv program så de, de funkar inte som Sverige. De går verkligen in och, och... kan gå in på dina sopor, de kan sitta och vänta i flera timmar för att du ska ut och ta en bil vart du än går. Så det blev för på, det och blev för sökte mycket det, press. Det, det låter som de sökte det negativa. Ja, absolut. Det mm. blev, de kunde hitta på vad som helst för att få en rubrik. Mm. Och Det tyckte inte vi längre det var så roligt såklart. Sen var det känsligt med din äldsta son. Ja, eh, Leo Junior, då, som är 20 nu. Mm. Han bestämde sig i ganska unga år att komma fram att han var homosexuell. Mm. Och, och som familj vi backade ju upp honom direkt såklart mm. för vi älskar vår son, mm. och sina syskon älskar honom lika mm. mycket. Så... Men han hade ju den pressen, han visste inte hur jag skulle reagera familjen och så. Så han gick försiktigt genom sin syster först, sen sin ja, låtsasmamma. mamma jag låter så att säga så men för mig var det som en mamma till som han hade. Som bodde med oss, mm. bor med oss. Så han gick igenom dem och sen kom han till mig och sa det. Men då förstod han att jag älskar min son. Sen han öppnade sina ögon, sen han andades för första gången. Och det kommer vara så tills jag dör. Mm. Så det spelar ingen roll för mig men tyvärr så jag vet inte vad jag ska säga om det ligger i vår kultur. Vårt tänkande är ju annorlunda. I Chile? Menar. I Chile. Det blev inte så positivt hos människor. De flest, Inte allihopa, såklart, men en hel del. Mm. Och det, det var Jag, jag var ju rädd, skraj, för att just i den perioden kommer jag väl ihåg att eh, Samudo, heter han. en ung grabb, blev ju mördad bara för att vara homosexuell vid en park. Mm. Han blev torterad och mördad. Mm. Så du förstår väl att jag som... Förälder. Jag blev skry över min sons liv. Och då, då ville inte ens jag att han skulle gå ut på gatan själv, för att han var ju känd. Han var mm. riktigt känd, så han var inte som, en, som en easy target, som man ska kalla var... Så jag blev rädd hela tiden. Flyttade ni tillbaka? eller Han, bor, han flyttade till Sverige? Han, ja, fast det var inte då, och det var inte på grund av det. det sanningen är att det han ville hålla på med, som har med makeup att göra, mm. Det fanns inte riktigt i Chile, mm. så, så han hittade inte sig själv där. Och, tillsammans med allt det här, som att han inte kände sig... Vi har ju bilder på dig och din son här. Ja, ja. Det. Får jag se nu. ja men titta. <laughs> det är faktiskt eh, första gången vi träffade alla andra artister på Mellon. Här, ja, förra året. Det är nytagna bilder. Ja. Och, han, och han är med mig. Ja, där jag repar. Vad har ni för relation? Det är en riktigt tajt sådan. Mm. Jag ger mitt liv för mina barn, och inte mm. bara för Leo. Jag är så stolt över dem. Jag tycker att han är en sån... Modig. Mo modig? som En liten hjälte för mig. Han har varit en hjälte och en modig kille för många andra ungdomar i Chile. Mm. Och Det var det som jag verkligen älskade av situationen. För att Det var en sån stressad och negativ situation. Men vi vände om det till en positiv. Då vi satt på en sån t-program, kanske fast i Chile och kunde sitta och berätta och, och få dem att förstå att det... För att det är ju föräldrar som slänger ut sina barn när de väl kommer ut mm. och säger till sina föräldrar att du, jag är gay, jag, är, mm. jag gillar killar. Och Det där blir chock, och de blir utslängda, de blir slagna. Det är ganska hårt som det är. Vad fick ni för reaktion när ni satt i ett sånt här tv-program där i Chile? Och, Faktiskt och måste jag erkänna att eh, det var massa applåder, det var massa kärlek. För jag tror att vi påverkade... Jag vet inte om det påverkade helt land men vi påverkade ganska många, mm. och det tyckte vi var ganska positivt. Du får för... ta med din son nästa gång och komma hit. Jag lovar. Ja. Han är med här, säkert. Men du, Sen måste du berätta här också, innan vi går in på Mello. Eh, du höll på att bli borgmästare <laughs> i din gamla <laughs> yeah. stad som ju var en gång Därför en fantastiskt det... vacker stad. Ja, det Valparaiso, var där jag också har varit. Ay, det, är men... ju, det låter som en tokig idé, men... Jag är en tokig man. Mm. En glad, tokig man men som tänker med hjärtat mm. hela, hela tiden. Jag tänker med hjärtat. Eh, jag kände, jag tittade omkring hur det var i Valparaiso. Så Vi var ute på turné och då sa jag till min, min crew där att... <går> Vad tyckte ni om jag ställde upp och ville bli eh, borgmästare? Det var ju ett skämt för dem. Mm. Nej, men det där är inte din grej. Saker och ting kommer aldrig förändras. Det är som det är. Och Det gjorde mig att jag verkligen gick in på det. För Då sa jag till dem, med det där tänkandet kommer jag aldrig någonsin förändra det här. Någon måste göra det. Vad var de viktigaste frågorna som du drev då? Ja, Det var ju skolan, det var eh, eh, vård, det var liksom access till internet i allihopa. Det, var liksom, det finns en massa grejer som det fanns pengar till men tyvärr det är det så mycket korruption. Nu pratar vi om Valparaiso. Mm. Och, och Den mannen som var vid makten där, Jorge Castro, för mig... Han gjorde det värsta man kan göra. Han, han gjorde razzia på allting när det gäller pengar och allt access som folk skulle ha, han, han, han tänkte inte på turism. Allt inkomst, så att man kunde få jobb. Det, fanns inget jobb. det finns inget jobb. Mm. Så, hur kommer det sig att, att man tjänar så lite pengar som borgmästare och, och han har värsta huset? Men, det, det var ju en massa frågor. Vart tog alla pengar vägen? Men du, du kom ganska långt. Ja, alltså, pri, förlåt min svenska ibland, men primärvalet heter det väl? Det, det gick ju... Du var det mest röstade kandidat i hela Chile. Mm. Och det förväntade, De förväntade sig inte det där. för att Jag menar jag är musiker, full Jag vet inte om Paris var redo för mig än. <laughs> för att det är klart, vad gör du här? Tänkte de här politikerna mm. som alltid är samma ansikte. Så jag tänkte, jag vill förändra saker och ting. Eftersom mm. ni har bara lovat och lovat efter många år. Och Jag ser fortfarande folk som inte har vatten och Mest, men, men kan du tänka dig att ställa upp en gång till? Yes, sir. <laughs> det är bra. Jag tvekar inte på det. Men jag hoppas att min fru inte ser det här, för att hon kommer nog inte gilla det. Här. Hon tyckte inte om att jag gjorde det, för det var ett farligt område. Det var en massa hot också. Men du, jag tänker också på... Eh, var bor du egentligen? Ja, nu, nu är jag här för att nu har jag fått eh, en sån härlig som jag passar på att tacka både Sverige och Universal och alla som är med och, med och jobbar den här sköna resan. För att den känns som att man är mer lugn. Man är inte så wild. Så... I och med på resan Ja, det är på så lördag. underbart. Är du svensk och chilenare? Ja, jag I är din... både och. Men som sagt, det finns... jag har tur att kunna vara på vilket av de länderna. Det är lyxigt för mig. Men det finns mycket som jag inte gillar av Chile. Mycket som inte gillar av Sverige, men snö till exempel. Det är kallt. Det, det är inte min grej. Eh, det, men jag får chansen här att hålla på med det jag har gjort i 20 år. Och det är musik. Om du skulle säga någonting om eh, vad du kommer att göra nu. Du känner dig lugnare ja, den här gången. Absolut. Eh, låten, då? Den får jag tacka Jimmy Johnson och Palle Hammarstad. Förlåt om jag säger efternamnet. Jag är så tacksam att du gav mig chansen att kunna vara involverad i den här låten. Mm. för Jag tycker att jag blev kär i låten första gången jag hörde det i min studio i Chile. Mm. Mm. Den är enorm. Den, är, den har allt som det står för. Den, den romantiska biten vet jag inte om det är hundra men jag har några procent av romantiker i, i mig. Mm. Men den tar dig till dansgolvet och den glädje jag vill få det att mm. känna. Det får man känna. inte spela i förväg, men du får... Uh... Du kanske kan sjunga. Äh, du åker ut. Och får inte sjunga något. Nej, jag vet Heller. inte. Du då. kan tala om vad låten heter. Den heter Everyday. Ja. Men den finns på eh, Spotify. Det, det bara, mm. Den ligger sexa, tror jag. kanske var förr man inte fick... Eh, ja, kanske det. Men, den ligger sexa. men det väldigt tacksam med låten. Jag har fått det som välkommen. Alltså, de applåderar, de, de älskar den. Jag, jag känner mig så välkommen. Ja det ska bli jätteroligt. På lördag... På lördag då gäller det! Då är var duell. någonstans? Kristianstad. Yeah. Det ska jag, så då ses vi där. Och om det var fest förut, för första omgången, här. det blir karneval nu så håll i er! och dansa! Mm. Ja, man får dansa framför tv-n. Och rösta, så eh, Härligt att höra dig berätta. och Lycka till om du blir borgmästare nästa gång. Oh, er, representerar vet. du ett parti? eller är man Nej, independent. Men du vill förbättra för... De jag som vill, inte det. Hör jag det, vill det, för att jag, jag tycker att vi som familj har det bra. Men vad händer med de andra barnen? Mm. Det, mm. det ja. måste vara en förändring där. Du behöver först rösta på lördag och sen när du ska bli boymaster. Ni <laughs> får rösta på mig resten av era liv! Välkommen hit med din son nästa gång. Det ska bli intressant ja, att höra hans ja, resa också, tillsammans med dig.